Det var en onödigt jämn match som vi tyvärr förlorade till slut med 10-2. Vi hittar aldrig riktigt vårt försvar, och det har vi egentligen inte hittat under hela tävlingen. Där har vi haft jätteproblem med försvaret. Vi gjorde 10 mål och då ska man vinna en match på riktigt. Så det är fruktansvärt besviket just nu. Nu gäller det att försöka släppa det här bakom oss och ladda mot sista matchen. Vad kommer krävas mer än att förbättra försvaret mot just Turkiet? Ja, men det är att hålla det här fokus och liksom vara noggranna i alla försvarsaktioner, och täpper vi till försvaret. Så mål gör vi alltid. Vi gör ju ganska mycket mål. Men det gäller att hålla försvaret. Tar vi försvaret, om vi lyckas stänga till bakom, så kommer vi vinna matchen. Så får vi se om det räcker eller inte. Jag tror att det är lite målskillnad och massa sådana där saker. Men vi får se.